I min port så är ingen än i mängden. För i min port så finns det folk som har flytt från godfyllda städer. I min port blir möss till lejon, skurkar till hjältar, men också starka till svaga. För i min port finns det många krossade hjärtan. I min port är vi fångar på flera olika sätt. Som fåglar i bur så drömmer vi om frihet. Fast som fåglar i bur blir vi vinklippta av systemet. Men i min port så fortsätter vi att kämpa och att skrika ut. För i min port så är vi hjältar som får vad vi förtjänar till slut. I min port var jag en fånge som alla här kunde bli. Men jag vecklade ut mina vingar och jag skrev mig fri. Tack så mycket.